fan är det här? Det här är Liv, Dans hund. Fan är Dan? Vem är det här? Det här är Dan. Vad fan gör Dan här? En intervju. Mitt jobb, du vet. Sånt jag sysslar med när jag inte terroriseras av dig. Jag kom hit för att säga förlåt. För att jag slog dig. Kom nu, Liv. Hej då. Fan! Jag vet att jag är jobbig. Men du beter dig ju för fan som en jävla hora. Du har ju en gammal gubbe hemma i lägenheten klockan 4:30 på morgonen. Hur fan tror du det känns? Hasse, skulle jag kunna få prata med dig lite? Sätt dig. Men snälla, kan inte jag få prata med dig i en rum? Det du gjorde igår, Hanna, är totalt, jag säger totalt oförlåtligt för en person i din ställning. Det är helt utanför alla regler att du tar dig friheten att förnedra en kollega som du borde se som din lärare. Du har försämrat hans möjligheter att göra sitt jobb i framtiden. Men snälla, kan du inte bara lyssna på mig? Det fungerar inte så här. Du jobbar under Jens. Om du vägrar acceptera det och inte kan se hur allvarligt ditt beteende som journalist är, då måste jag avsluta din praktik här. Jag är ledsen, jag måste det. Jag lovar, det kommer aldrig att hända igen. Jag fick bara en liten impuls. Jag lovar. Hanna, det är allvar nu. Jag hatar det. Du har utnyttjat att jag har varit snäll emot dig. Jag bad dig att hjälpa Jens. För jag ville se om du klarar av en sån uppgift. Du slarvar. Du tror fortfarande att det här är någon slags lekstuga. Det finns journalister som jobbar i flera år för att få skriva om sånt som intresserar dem. Man kan inte låta dem bli trampade på tårna av en liten snärta som tror att hon är något. Och inte har förstånd att lyssna på sin chef. Men Jens då? Du skulle ha hört Jens! Han försökte få mig att tipsa polisen om att Dan Tingström, han som ringde hit, skulle vara mördare. Bara för att han skulle få ett bra löp. Det är inte Jens som har gjort något fel här. Det är du. Och det har ingen betydelse om den här mannen är en mördare eller inte. Det är inte vår sak att avgöra. Det är klart det har någon betydelse om han är mördare eller inte. Man kan ju inte bara skriva om någonting som inte är sant. Vad fan vet du om vad som är sant och inte sant? Därför att jag åt middag med honom i natt. Jag pratade med honom. Han är bara en stackars liten man som känner sig lite ensam och vill få uppmärksamhet. Vad fan, jag skiter i er! Släng ut mig om ni vill! Jag kommer få fast den här mördaren. Kan du och Jens sitta vid er jävla tipsdator? Det är Hanna. Hejsan Hanna, hur är det? Skit. Vadå skit? Vadå? Vad menar du? Jag har fått sparken. Va?
Har du fått sparken? Varför då? Vet inte, jag tror jag förelämpade dem. Alltså fan, Hanna, gick skitbra för dig. Jag trodde att jobbet skulle vara för evigt. Jag gick upp klockan och allt. Så blev det i alla fall inte. Du, jag känner verkligen för supa ikväll. Kan vi inte bara gå ut, du och jag? Nej, Hanna, du vet, funkar inte. Du vet, jag är hemskt ledsen. Du, jag har fått ett jobb. På SAS, i taxfrin. Vi har börjat klockan 6, så jag ska upp 3:30. Hajar du? Alltså, det här är ju själv att det inte funkar. Det är okej, jag fattar.